Välkommen till Bergsåker TV som går igenom V64 här på torsdag. Här från Bergsåker. Väldigt mycket fina lopp. E3 Revansch har vi, varit ett fint tvååringslopp här. Känns väldigt roligt. Det är annars höstlunken, eller hur Börje? Definitivt, så sitter vi där i fashionabla arkivet. Ni var ju ute på en liten sväng hit innan ni skulle bläddra i gamla böcker och ramla ju in och bläddra i dem. Ja, helt underbart. Ja, det finns lite historik på de här hyllorna. Så är det. Årsböcker och grejer. Ja, visst. Jag tänker vi hoppar in på en gång. Det är mycket att gå igenom här. Vi har börjat med ett tvåringslopp som sagt. Lite kort anmält, men det har ju varit uppföljningslöpning nu senast i lördags. Så det är klart att det... Och sen tvååringarna startar inte så mycket heller. Så det är som det är. Vad har vi att säga här? Ja, men jag pratade med Filip Lindholm om deras då Realize EM. Och den galopperar ju senast från start. Mycket bättre nu med Aito. Den springer säkert den tiden sprang när den var tvåa där. Så att de hade väl lite förhoppningar. Men naturligtvis, de ser ju att det är relativt få hästar som man anmäler för att de ska utvecklas. Så. Mm. Daniel har ju två stycken. Det är kanske lite mer fart i nummer tre. Giftet Kronos och sen Miss Mattister. Den var riktigt bra två och lopp i kroppen. Så 15 tid på bägge två. Mm. Sen har vi ju två till, men vi nöjer oss att rapportera från hemmalaget i det här loppet. Vi gör det. Vi går in på andra loppet för dagen och ett öppet lopp det här. Kallblods lopp för Leston. Vad säger du här? Hur ska man plocka ner det här loppet? jag tror mycket på nummer 8 Nero Prinsen som... körde till ledning ganska tidigt senast, fick press på utsidan utav en Lundåsens häst som Martin Lundahl tryckte på med. Jag hade 30 från 800 ner till 300 kvar där och då fick han press hela tiden det var 100 kvar och tyvärr galopperade han neråt på insatt. Jag tror att den har vettig chans där. Har det varit 16.40 då har jag trott mycket på nummer 6 Freja Supernova. Hon har gått fort bitar men kanske inte har styrkan, men jag tror att Arne Forsberg har ställt i ordningen lite grann för att det här loppet det stängt vid 20 så alltså bra inne. Ja, just det. Bra, och du sa här innan vi började spela in att det är dags för nummer 5, Shaden de Jodes. Är det dags för vinst, eller? Ja, det är dags för det, så att man får ju utveckla uttalet där. Man får kanske någon fransk lärare som kan ringa till. Men, ja, men den gjorde ett bra lopp senast och jag tror den är på väg uppåt i formen. Och, ja, Lars var ju optimist på den senast och gjorde ett fint lopp. Så att, annars så är det väl ett ganska jämnt lopp. Ett Ramiro Bo var väl kanske lite blöt sista biten uppe i Östersund där det blöt och blöt. Den gick ju en bra tid. Och, ja, jag tror Daniel har ju alltid sina hästar i ordning. Kanske blir några små ändringar och sånt. Ja. Då kliver vi in på V64 och inleder tufft med en spik här i nummer 1, Epson Kronos. Vad säger vi om den hästen? Ja, men jag tycker att den är lite orolig av så. Nu senast blev det ju galopp där, men jag pratade med Oskar Florida. Han tycker ju att hästen fungerar alldeles mycket bättre i ledningen och det får han ju garanterat här. Absolut. Slappnar av och sträcker ut och dessutom så kan det väl vara en lite taktiklopp. Någon måste ju gå utvändigt och det är klart att Grinsborg har sett en bra häst att slå. Så att han får inte vara dålig. Han måste springa någon 14,5. Det blir ju vanlig vagn nu igen genom att, och det kan kanske vara litet minus, men Oskar tyckte väl att det såg väldigt bra ut. En som man kan, om man garderar när två tävlar mot varandra, så kan man väl i alla fall påstå att Otta Kalle Tacksam var riktigt förbättrad senast. Och han sa Rano att om han får en bra start och kommer ner, som den gick upploppen ner senast då för Jenny Björk där, så då gick den ju i 10 sport sista 200. Så att, men den är ju lite hårt inne mot de där två. Det är kul, här kan man ju se duellen. Det får vi väl tacka Daniel och Daniel för här, att det är lite match i tränarligan. Daniel Redén kommer upp med några hästar och ska utmana. Och vi får väl se hur det går. Det är väldigt, väldigt jämnt nu. Jag vet inte hur, men det är något tusenlappar det skiljer bara mellan tränarna. Så det är spännande att se. Ja, det var ju lite roligt i söndags på Kanal 75 sändning från Eskilstuna på Gränsland. Där så hade de ringt upp Daniel och pratat lite grann och så frågade de. Då kunde man ju förvänta sig ett svar som att det bryr dig om det. Nej, inte ett dugg. Jag sa han, varenda dag tittar jag. Ja, så, ja det är spännande. Då. Lite kul. Ja, verkligen. Men det märks ju det också, att Redén tycker att det är lite prestige i det. Så ja, men tacka för det. Vi håller tummarna för hemmalaget. Ja. Vi går in på V64-ans andra avdelning och ytterligare ett kallblodslopp det här. Och öppet också, tycker jag. Eller vad säger du? Ja.
Stor favorit blir ju nummer 5, Grizzly Kong Engel. Han har ju varit jättebra nu i 2 raka, men jag känner ändå att han är gynnad av distansen. Han tyckte Filip Lindom att han hade fungerat lite bättre i aktion och allting senast avgjorde. Men det var strid i hela upploppen ner. Stefan Hedin körde en annan Tjomsland-häst som bjöd matchen in på linjen. Så att jag plockar med 5 hästar till då. Det här slagens Loke nummer 1. Mats Ljus i Sölken och haft tävlingsuppehåll. Nummer 3 Nordstorm, där tycker jag det var lite positivt när den vann på Bergsåker då för 2 starter sen. Och då var den riktigt rejäl, och det finns en väldigt stark morstam på den där, en mer som heter Mon Tora som tävlar på 70-talet. Så att de har lämnat bra hästar och rejäl typ liksom stadig, stark, stor häst. Så att ja, sen tar jag med 4 Köcken då på Oskar Kjellin Blom, tycker jag. Mycket skicklig att köra och träna häst. Och sen även då naturligtvis 4-åringen Myrs Arn. Are som jag tycker haft lite otur att vara en våldsam kull om man säger så. En del 4-åringar är ju bra, men man kan inte se det. Men nu har han fått vila ett tag och plocka med den också. Och så nummer 12 Lill Viking då, för Ulf Olsson vill jag gärna betala för när i stort sett varje lopp han kör. Jajamän. Bra, V64:ans 3:e avdelning. Här har vi ytterligare en spik. Ja, det var så att när vi hade Dexterminalens tränarserie, så Micke Lungen heter ju en härlig kille som har den, och då hade han ju skänkt priser. Och då nämnde han att de skulle fara till One More Birthday och starta den då. Ja. Och den köpte de ju av Svante Båt. Den köptes ju som skadad som 2-åring. Och nu har de hittat rätt med den. Var riktigt bra, som vi tittar om bilderna nu, var med i Bollnäs där. Bra hästar med. Fick gå i 3:e spår. Jessica gick på sista långsidan. Går ända in i mål, och de som var 1, 2 och 3, de var för långt före. Mm. Men hon avgjorde om 4:e priset på ett mycket bra sätt. Jag tror att hon ganska tidigt kan köra sig till ledningen, och tror jag en toppchans. Värt att notera, om man ska gardera, så är det väl nummer 10 då, Superior Princess, och 13 Corona KL. Så lankar jag dem då, alltså 6, 10, 13 med spik på nummer 6. Jajamän. Vi går in på V644, och här måste vi säga att vi har offensivt snack. Om vi börjar med häst från spår 1 här, Sandsjöns kanterna. Du berättade att du hade pratat med Marcus. Vad sa han om den här? Ja, det var ju med i Östersund senast när nummer 6 Real News vann. Och då gick den fort genom sista kurvan och kom väldigt fort. Den har inte varit med i segerstriden, men då sa jag någon annan häst här, jag vill inte nämna den då, sa om det är några bra med det, ja men den slår vi i alla fall, Marcus, med lite glimt i ögat. Nej, men så att den är snabb, och skulle den få hålla upp ledningen, då tror jag att definitivt han är värd att betala för. Sen Lismark där, den var ju lite okoncentrerad tyckte Oskar då, men skulle korta käken lite grann. Och plus att de skulle småpila på en andra grej. Den har ju varit med kriterier i kval och grejer. Så, ja, jag knäppte den nu senast upp i Umeå. Då var den 13,5 sista varven. Så att den måste man nog kanske ranka etta utan tvivel. Sen har det bra hästar de övriga. Alltså 3 Grand Circus, 4 Great Dry Wind. Inakisett naturligtvis, Daniels häst. Också, där tycker jag det är jättekul för Hanna Forslin. Real News, vilken 3-åring. Ja, kan bli en riktig reklamhäst för henne och Hagmyren, med gått 15 tider på de här få starterna jag gjort. Ett riktigt kanonlopp. Verkligen, kul. Du tar med alla alltså? Jag tog alla. Jajamän. Härligt. Ett rättsgaranti. Ja, precis. Härligt. V64:ans 5:e avdelning, ytterligare ett kallblåslopp som jag också tycker ser svårt ut. Vad säger du här? Det är klart vi har några mer betrodda än andra, men vad... Man börjar bakifrån och plockar med 3 hästar. Jag älskar Blomsterprinsen, mycket fin senast vid segern. Det var ju nästan okört och verkar ju hur stabil och fin som helst. Så att den springer man 24, men om man tittar på Svarte Petter nummer 9, den hade ju verkligen otur. Det var ju en omstart där uppe i Umeå, och han såg ut att kunna gå iväg in giltigare och sen, men då strålade han till lite och felade ner sig bakom dem. Ja. Och det var riktigt bra hästar med. Det var ett snabblopp som stod visserligen 20 och 40, men de var jämsida 24-4 sista varvet på honom. Jag pratade med Henrik då, det var lite problem kanske nu då.
om det blir skor, men han ska tävla barfota till 99% om det går alltså. Mm. Mm. Nej, han var riktigt optimistisk, tyckte det var en bra chans. Men jag har ju en liten Fidus där också i Komnes Omer. Den såg vi allihop senast när det var V75 på Bergsåker när Månlycke var favorit. Mm. Och då satt den ju fast långt in på upploppet, nästan omöjligt. Och gick i mål med lite sparade krafter. Uppgårdsträngen vann ju det loppet lite skrällartat då. Och den här absolut kunde ha vunnit. Jag känner det folk från Norge som har varit hit och jag vet att han är väldigt snabb på speed. Mm. Kanske inte den där kämpen i alla sammanhang så han kan gå ut i spåren. Därför kör man väl sådär. Så 1, 9, 11. Mm. Härligt. Man måste gå kort ibland då. Ja. Vi avslutar V64 också, tycker jag, ett bra lopp det här, ska vi säga. Hur ser du på det här loppet? Ja, det är ju, man säger så här, man kan aldrig säga att, men det är väl lite formlösa snabbloppar. Mm. Det är som ett gammalt snabblopp var förr i världen. Det är ganska jämnt och bra. Det var de stjärnhästarna som var. Nu är ju de som är jättebra så väldigt bra. Ja. Alltså så att då är ju de här hästarna oftast med och tjänar bra pengar. Precis. Men jag tycker i alla fall att jag vill betala för Dark Roads. Det har ju ingen bra säsong i år, men var ju ruskigt bra i fjol. Mm. Tjänade ju 700 000. Betala för nummer 4 Global Bookmaker som jag såg senast från Eskilstuna hamnar kön där. Säkert en helt annan häst om den skulle nå ledningen. Och så hemmahästen då 5 Huddlestone. Mm. Gick bra till slut den också senast. Skulle den kunna trasslas till ledningen? Ja, jag tycker den är riktigt positiv. Och så tog jag med nummer 12 Jaguar Dream. Den tittade jag på Visbyloppet där och kom i attack 1000 kvar någonstans där och blev väl stum. Men nu, jag vet inte om den var i Redens regi då, men nu har den ju tydligen hamnat där. Och då vet vi hur pass skicklig han är. Helt fenomenal. Så då tror jag definitivt om han får gå på en kort speed och så sen naturligtvis denna fantastiska Örjan Kielsen som kusk. Ja. Så 2, 4, 5, 12 avslutar vi med och så har vi ett lopp kvar, va? Ja, men precis. Vi har ju ett V3-3 går ju som lopp 10 då, utanför V64-kupongen. Har vi någonting att säga här? Favorit blir ju naturligtvis så stor sådan nummer 4 Melby Mowgli då. Ja. Och den var riktigt rejäl när den vann och mycket fint löp över enligt Oskar. Visar bra inställning och stark och tuff. Så att det kanske blir en favorit som håller för de som spelar V3. Amen. Bra, det var allt inför torsdagen här nu då. Vi har ju, sen rullar det ju på här hos oss hela vintern. Vi har ju nästa fredag en V64 Sax då tillsammans med Romme. Och där så är det ju tjejkväll bland annat och det är grabbkväll. Och det är hela huset, säger hela havet stormar. Men hela huset stormar här fredag nästa vecka. Så det blir kul. Jajamän, lite kul att se. Det kan ju bli lite extra som tycker det är roligt att komma just och festa loss lite också. Ja, det kan ju vara en bra kombination. Och så tycker jag, kan ju nämna också att Östersund kör den 11 tror jag, december, V75. Mm. Det blir ju spännande också. Många bergsåkershästar förmodligen då lär se om Wejersten laddad med sina och så ser man om Redén kommer dit. Ja, precis. Ja, det blir spännande. Vi säger god tur och på återseende.